Hej. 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 Jag heter Ihab Elainen. Jag är 35 år gammal. Jag jobbar som personlig assistent. Och jag vill berätta vad som händer med mig i Lund. För att de har misstänkt att jag har kastat en flaska på ambulans. Och de har gett mig att jag har gjort en blåljussabotage. Vi var i Lund för att supporta alla studenter som camping där. På grund av folkmordet som händer i Gaza just nu. Jag tror alla vet vad som händer i Gaza, men inte alla som har mänsklighet. Och jag var där som... Ja. Jag är där samma som alla. Som var där och stödjer elever och ser vad de behöver för mat, för dricka. Så vi kan göra vad vi kan. Alla kan göra vad vi kan, vad de kan. Så ta video på allt som händer där. Sprida den på social media för att stötta dem på alla sätt som vi kan göra. Och du fick reda på att polisen hade gått in och stormat lägret på morgonen, gissar jag. Kan du berätta om hur du fick reda på det? Jag var inte där när polisen kommer. Jag kom efter en timme. Jag kommer klockan 9 där. De har ingrepp mig klockan 20:10. Så jag var där bara 40 minuter. Mm. Och de 40 minuter vi har precis pratat med... Ja, vi har tagit 40 minuter bara för att hjälpa den här personen som var där. Efter 5 minuter jag var där, vi ringde ambulansen. Kan du berätta om den situationen där en ambulans tillkallades? Kan du berätta från början vad som hände då? Var var ni någonstans? Vad hände innan ambulansen kom? Vi såg polisen när de kastade den här mannen på golvet. Han var på huvudet. Så vi, en person som var där och hon vill hjälpa honom och polisen accepterar inte att hon vill hjälpa. Och hon sa att jag jobbar med vård, jag är sjukvårdpersonalen, men polisen vill inte att någon som ska hjälpa honom. Sen vi tar honom ut och vi ringde ambulansen direkt och ambulansen vill inte komma innan polisen accepterar detta. Och de sa till honom, de har förklarat alla situationen och hur han mår och han plåder. Men det tar jättelång tid till ambulansen kommer. Ja. Och kan du beskriva hur den här personen mår? Han mår jättedåligt där och han förstår inte exakt vad som händer och han skakar jättemycket. Jag har tagit av min jacka och jag har lagt på honom och vi försökte hjälpa honom hur mycket vi kan. Sen den sjukvårdpersonalen, han tar hand om honom. Sen vi pratade med ambulansen, så vi har kastat ögon på honom för att se vad som händer med honom, om något händer så vi kan göra vad vi kan. För att ambulansen vill inte komma, eller vi vet inte om de ska komma eller inte. Vi vet inte exakt om det går bra att köra honom till sjukhuset, om vi får röra honom. För att han ramlade på, de kastade honom på huvudet. Så vi vet inte om vi får röra honom eller inte. Så därför vi har satt honom på en plats för där. Kan du berätta vad polisen gjorde under den här situationen? När ni står och väntar på ambulansen, vad... Alltså, jag tror inte jag har märkt den för att... vi har bara koll på honom. Mm. Så polisen var bakom oss. Om du menar när vi tar hand om honom, vad gör polisen? Mm. När vi tar honom ut, vi bara tar hand om honom. Så vi vet inte vad som händer bakom oss. Hur mår den här personen som... Han mår faktiskt jättedåligt. Han kan inte prata, han kan inte andas bra. Han skakar också.
Så han vet inte vad som händer med honom exakt, så han kan inte koncentrera. Och han kan inte prata. Och du är orolig för den här personen? Jag var jätteorolig. Vad tänkte du? Vad var du rädd för? Jag tänkte först på att prata med ambulansen och öppna plats till sjukvårdspersonaler för att hjälpa honom. Och det tar jättelång tid för att ambulansen kommer. Så jag bara säger att det är bra att ni har kommit nu. Vi har väntat på er en lång tid. Och inte till ambulansen, det var 10 meter framför mig och ambulansen. Ja, sen de tar hand om honom, de tar hand om honom direkt. Sen de kom in med honom till ambulansen och de tar hand om honom. Plötsligt 5-7 polispersoner kommer direkt till ambulansbil. Och jag var där, så jag frågade honom, jag frågade en av polisen, kan jag fota? Han svarar ja, så jag sitter där och fotar. Plötsligt, efter några minuter, de kommer till mig och sa att du har ingripen. Så jag frågade varför jag har ingripen. De sa att du har kastat en flaska på polisambulansen. Jag var förvånad. Vadå? Jag har inte kastat någonting. Jag är här för att hjälpa honom. Det var vi som tar hand om honom. Det var vi som ringde ambulansen. Det var vi som sitter med honom 40 minuter, 50 minuter tills att ni kommer. Ska jag kasta någonting på ambulansen? Absolut inte. Sen polisman han var utanför bilen, så jag frågade ambulansman. Ambulansman han var utanför bilen, så jag frågade honom framför 5-6 polisman. Har du kastat någonting på dig? Han svarar framför alla polisen som var där, nej. Så jag frågade honom, har du kastat någonting 2 gånger? Han sa nej. Så jag frågade polisen, hör ni honom? De svarar inte på mig. De bara sa att du är ingripen nu. Så sen de tar mig till polisen bil. Ja, vad händer då? De sätter mig på golvet. De sa att du får inte sitta i stolen. Sätt på golvet. Du får inte röra dig. Sätt dina handen på knä. Sen de frågade mig, har du gjort så? Så jag frågade nej. Sen han frågade mig en gång till, nekar du att du har kastat en flaska på polisbil? Jag sa till honom, absolut, jag har inte gjort den. Nej, jag har inte kastat någonting. Jag var där bara för att hjälpa den här personen som jag inte känner. Som polisen slog honom. Sen de flyttade mig till en annan bil, en annan plats på andra sidan. Och de flyttade mig till en annan bil, samma sak. Du får inte sitta på stolen, sätt på golvet, handen på knä. Och du får inte röra sig, jag får inte dricka vatten. Jag frågade honom om tid, om min mobiltelefon. De har tagit min mobiltelefon. De sa, du får inte fråga någonting. Sen frågade de mig om jag vill berätta allt nu eller om jag behöver advokat. Så jag sa till honom, nej, jag behöver advokat. För att ni pratar att jag har kastat flaska och jag har inte gjort den. Ni vill bara säga att jag har kastat så. Så de sa till mig, okej, du ska vänta här. Sen jag väntade 15 minuter nästan. De går ut från bilen, 2 personer stannar med mig i bilen. Jag får inte röra mig, jag får inte prata, jag får inte dricka någonting. Jag får inte säga någonting. Hur länge sitter du där? Hela tiden tror jag från första bilen och andra bilen, jag tror en och en halv timme. Ja. Sen han kommer en gång till när de pratade utanför bilen. Han kommer och frågade mig. En gång till. Nekar du? Jag sa till honom, ja, jag har inte gjort det. Han sa till mig, okej, vänta lite. Sen till slut, de sa att vi ska gå och lämna dig på en plats. Sen vi kan se, du kan kolla din brevlåda om vi skickar till dig ett brev från polisen från idag till 2 veckor framme. Polisen gick ju senare ut och sa att det var inga kastade flaskor. Ja. Varför tror du att de hittade på den här uppgiften om att någon hade kastat flaskor? Alltså från första stunden när polisen kommer till ambulansman och han frågade honom, är det någon som irriterar er? Är det någon som kastar något på er? Jag vill att polisen vill att vi ska reda. Eller polisen vill att de ljuger. Faktiskt de ljuger. Och det är inte första gången. De har gjort den många gånger med många personer. De vill att vi ska rädda, de vill att vi ska lämna platsen där.
Men vi ska aldrig vara rädda för att vi har inte gjort. Den som ska vara rädd, han som gör fel. Men vi har inte gjort fel. Upplevde du att polisen ville att du skulle sluta hjälpa den här personen som... Inte bara den här personen. De vill att vi ska lämna platsen. Så därför de sa, eller de vill att vi ska bli rädda om de sa till oss att du har ingripen eller du har gjort något fel mot polis eller mot ambulans. Sen blev du ivägkörd. Ja, de lämnar mig till Oslo. Och jag har pratat också framför polisen med ambulansman. Och vi har pratat lång och ro, han förklarar till mig vad som händer och hur de jobbar och så. Och det var inget som visar att vi har problem mellan mig eller polisman eller något som händer. Så allt som visar framför polisen att det var helt lugnt. Det var ingenting som hände. Men polisen vill att ambulansman säger att de har kastat någonting på honom. För att han frågar honom på något sätt. Att please say yes, snälla säg att någon som har kastat någonting på er. Du upplever att polisen pressar ambulansen? Ja, på något sätt eller på den här situationen som han kommer och frågar honom. Och när de ingripade mig, så jag frågade ambulansman framför 5-6 polisman, har du kastat någonting på dig? Han svarar 2 gånger nej. Han har inte kastat någonting. Så jag vet inte varifrån polisen kommer på den här. Så trots att ambulansen har sagt till polisen på plats? Ja. Att du inte har kastat? Han sa 2 gånger, inte bara en gång. Ambulansman, han svarar framför alla polisen som var på plats. Nej, han har inte kastat någonting. Sen jag frågade polisen, hör ni honom? Hör ni vad han säger? Så de bara kollar på mig så. Så de svarar inte. Och jag har frågat dem också i bilen. Ni hör honom, ni hör vad han säger. Ni hör att han sa att han har inte kastat någonting. Så varför ni sa att jag har kastat? Om han sa så varför kommer ni på detta? Alltså i början de har pratat bara om en flaska. Sen när polisen pratar med ambulansen och jag var i bilen så jag vet inte vad som händer. Så när jag kom ut, jag såg att de har bitat. Nej, han har inte kastat en flaska, han kastat en plom. Så polisen vill att ambulansen säger att någon som har kastat någonting på dem. Med tanke på att det var du som tog hand om den här skadade personen. Det var jag som tar hand om honom, det var jag som har klätt med honom i min jacka. Det var jag som tar hand om honom hela tiden. Och... vi som ringde ambulansen, vi som tar hand om honom, ja. Polisen försöker då säga att ni som ringde ambulansen var de som... Ja, jag tror de vill inte att någon ska vara på plats där och hjälpa någon annan. De vill inte att någon ska ringa till polisen, de vill inte att någon som ska ta hand om honom. De har accepterat inte en sjukvårdspersonal komma in och hjälpa honom eller prata med honom. Alltså, besviken man säger den på svenska. Alltså, jag känner mig besviken. Alltså, jag tror att polisen måste hjälpa alla. Inte, alltså, jag har aldrig trott att polisen ska göra så. Eller polisen... jag var besviken. Jag var jättearig från allt som händer där. Alltså, polisen måste hjälpa oss. Inte, han accepterar inte att prata med ambulans. Han vill inte att, alltså jag tror inte att på den här situationen, att jag trodde inte att vi är i Sverige faktiskt. Jag trodde inte att vi är i Sverige. Jag trodde att vi är på en annan plats som vi har ingen frihet, vi har ingen... Det var jätte konstigt faktiskt. Jag har inte känt mig så från första dagen jag kom till Sverige. Det var inte Sverige på den här stunden faktiskt. Det var inte Sverige och frihet i Sverige som vi känner, som vi har lärt oss eller som vi har levat.